Så det känns riktigt bra. Charlotte Bartha heter jag, är koordinator för det här nätverket. Har varit det i drygt ett år. Sedan det gick ner i förvaltning. Har varit projekt tidigare, vilket jag kommer in på också. Och jag har min anställning på Statens tjänstepensionsverk i Sundsvall. Och jobbar 50% med nätverket. Kul att få komma hit och presentera nätverket. Vi har alltså 16 olika myndigheter. Och våra fokusområden, alltså vi ser att vi har väldigt olika uppdrag. Ni kommer att se vilka som är med i nätverket. Men vi ser också att vi har väldigt mycket gemensamt. Och vi fokuserar på det som är gemensamt. Det är inte så himla skilt. Vi jobbar i staten och vi har mycket gemensamt. Och vi försöker då nå bättre resultat tillsammans. Både när det gäller kvalitet, kostnadseffektivitet. Och vi jobbar kring kompetensförsörjning på olika sätt. Det här är våra fokusområden då. Kompetensförsörjning. Och där har vi valt IT och juridik. För det är där vi ser att vi är täta. Alltså Sundsvall är en IT-stad. Försäkringskassan IT har sin största verksamhet till exempel i Sundsvall. Och vi har mycket domstolar och mycket juridik, till exempel på Bolagsverket. Så att vi har valt att fokusera på IT och juridik kring den kompetensförsörjningen. Och sen jobbar vi också med kostnadseffektivitet på olika sätt. Vi får liksom med det på köpet när vi samverkar. Och sen vill vi bidra till statsförvaltningens utveckling naturligtvis. Hur kom det här nätverket till då? Jo, det är ju så här att i Sundsvallsregionen, och vi säger inte egentligen Västernorrlands län, fast Länsstyrelsen är med, för att jag vet inte om ni vet det, men Västernorrlands län är uppdelat egentligen i praktiken. När vi kommer till Örnsköldsvik, jag vet inte, vet ni var Västernorrland ligger någonstans? Det ligger mitt i Sverige. När vi kommer upp till Övik, alltså som är 18 mil norr om Sundsvall, de drar sig mot Umeå mera. Så att det är ganska splittrat län så, och en utmaning för landshövdingen. Men i Sundsvallsregionen då brukar vi räkna in det här Härnösand och Sundsvall kan man säga, och lite kanske mot Hälsingland faktiskt också. Men framförallt är det Sundsvallsregionen med Sundsvall i spetsen då. Och i det här området så finns det många statliga myndigheter. Och det skedde mest på den här utlokaliseringen som skedde på 70-talet. Då flyttade man stora myndigheter upp till Sundsvall ifrån den här stan bland annat. Eller i stora delar tror jag, utsträckning från den här stan. Och det var generaldirektörerna som då 2008 började samtala med varandra att vi borde göra någonting, borde samverka mer. Det var generaldirektören på Bolagsverket, det var CSN och det var Statens tjänstepensionsverk som började prata med varandra och började uppvakta landshövdingen och tänkte att vi måste kunna göra någonting. 2009 så bestämde man sig för att ja, men vi försöker köra en gemensam utbildning i alla fall. Vi kör den här att arbeta i staten. Det kan väl vara bra. Det är liksom något konkret att ta tag i. Så det gjorde man då 2009. Då var inte alls jag med. Och då var man de här tre myndigheterna som gick samman om det helt enkelt. Och löste det gemensamt. 2011 så började det ta fart på riktigt. Då bildades ett projekt tillsammans med Länsstyrelsen, och Länsstyrelsen bidrog ekonomiskt också. Och även de här tre ursprungsmyndigheterna då. Och man började alltså formulera vision och mål med nätverket. Och startade projektet då, som var finansierat. Och man var 9 stycken myndigheter då som startade från början. Man lockade alltså till, de här tre lockade till sig fler, som sen blev 16 myndigheter när projektet tog slut. Och det tog slut då 2013. Och innan projektet tog slut så hade man bestämt sig för att vi vill fortsätta. Vi tycker att det här är jättebra. Vi får någonting ut av det här. Allting går inte att mäta, hörrni. Men det får ringa på vattnet så att man har en stark tro om att det ger så väldigt mycket. Så innan projektet fick sluta så bestämde man sig för att vi skulle gå över i förvaltning. Det ska alltså bli en del av myndighetens ordinarie verksamhet helt enkelt. Och så innan projektet slutar så bestämde man sig för att skapa en förvaltningsorganisation. Och det gjorde man. Så att 2014
så startade eller fortsatte nätverket då i form av i förvaltningen och blev en del av den ordinarie verksamheten. Och fortfarande med 16 myndigheter, men inte exakt samma 16 myndigheter som fanns med under projektet. Så här ser det ut. Man skulle finansiera nätverket och man hittade en modell för att dela in myndigheterna i flera nivåer. Och de som, här då, som har varit med och startat det här och som kunde ta på sig en större finansiell del då, och som också leder nätverket, det är de här som ni ser, nivåetterna. De skjuter till 200 000 per år in i nätverket var. Så att förutom det Bolagsverket CSN som jag pratade om och Statens tjänstpensionsverk, så är det Mittuniversitetet och Försäkringskassan IT och Länsstyrelsen som är med då. Och sen ser ni ett antal nivå tvåer. De är inte med och styr i nätverket, men de kan vara med på alla aktiviteter, alla utbildningar, allt som vi hittar på. Men de betalar en lägre summa på 25 000 per år för att få ta del av det här. Och ja, de finns i Sundsvall, Härnösand och MSB och Folke Bernadotte, de finns uppe i Kramfors vid Sandö. Ni känner till det. Så att vi är fortfarande 16 stycken myndigheter. Och tanken var nu att 2014 och 2015 testa den här modellen i förvaltningen och se hur det fungerar. Och det var också i samband med det här då som man bestämde sig för att anställa koordinator, som den tjänsten som jag har då. Ni ser att nivåetterna, de är med och styr och ställer och ser till att aktiviteterna som man upprättar i den här egna verksamhetsplanen, att de utförs. Och alla har möjlighet att delta i alla aktiviteter. Och man bestämde sig som sagt för att min roll skulle finnas som koordinator. Vara den som drar, se till att det finns olja. Olja har vi pratat om idag. I maskineriet det kanske finns något annat, data. Ja, någon som ser till att det tågar på. Alltså det tror man är en framgångsfaktor. Och jag tror personligen också att det behövs. Sen behöver det inte vara jag. Det här kan snurra runt. Jag har den här rollen det här året ut. Så får vi väl se. Och sen har vi också bestämt oss för att vi har en gemensam utbildningsadministratör. Hon finns på Bolagsverket. Så att det är de två tjänster som myndigheterna går samman om och har gemensamt och betalar för. Och annars så är det så att resurserna kommer från de olika myndigheterna helt enkelt. Det är alltså en del i ordinarie verksamhet. Och nu var det ju inte populärt att lägga upp såna här bilder. Men i alla fall så här ser det ut rent strukturellt då. Och det här är ju en organisationsbild över myndighetsnätverket då. Och i de här rutorna då så ska ni tänka att där finns det ju folk från alla de olika myndigheterna då. Och det finns en styrgrupp och där finns då nivå etternas generaldirektörer, rektor och landshövding sitter i styrgruppen. Och det tror vi är väldigt viktigt, att det här är någonting som högsta ledningen har liksom sagt att vi vill jobba på det här sättet. Sen finns en samordningsgrupp. Där sitter de egentligen som rapporterar till de här generaldirektörerna, rektor etc. Och det är min operativa grupp som jag kan jobba med och dryfta frågor och komma vidare, bereda frågor till styrgruppen till exempel. Vi får uppdrag från styrgruppen. Där ser koordinatorn och utbildningsadministratören hänger där. Och sen så kommer ni ihåg att IT och juridik var ju våra områden som vi vill fokusera och jobba med. Och vi har arbetsgrupper. Som då, alltså det är frivilligt att gå in i de här och jobba. Och det är HR-cheferna jobbar tillsammans. Utbildningarna, utbildningsrådet, de jobbar ju ihop med utbildningsadministratören. Attrahera och rekrytera. Det är HR-utvecklarna som samlas och träffas. Vi har jobbat med upphandling. Vi gör gemensam upphandling för utbildningarna vi genomför i myndighetsnätverket. Och det vågar vi göra efter diverse diskussioner om hur vi skulle lösa det. Men vi gör det. Vi har en gemensam upphandling för de utbildningarna. Kommunikatörer. De jobbar främst för kommunikationen i myndighetsnätverket.
Men det är klart, när de träffas så utbyter de ju erfarenheter också. Men de hjälper till med presentationsmaterial. De har plockat fram den här loggan. Den här loggan, hörni, den står ju för broar, bygga broar. Och lila är modernt, det vet ni väl. Och den fick inte likna någon av de ingående myndigheternas egen logga, utan den skulle vara unik. Så att den har man jobbat rätt hårt med. Så att de hjälper med presentationsmaterial, med roll-ups, med allt möjligt. Med vår webb som vi har. Juridik finns där längst ut. Alltså, då har vi kallat den för juridik och inte juristgruppen. För alla är inte jurister, men många jobbar med juridikrelaterade arbetsuppgifter, kvalificerad handläggning etc. Är varmt välkomna att vara med i den gruppen. Och så saknar ni ju IT, eller hur? Och det jobbar jag på, för att även om vi har haft mycket IT-aktiviteter så jobbar jag nu på att få ihop IT-cheferna igen. Eftersom IT finns mycket av i Sundsvallsregionen, så är de kopplade till ganska många olika nätverk. Men de är sugna på att gå ihop igen och jobba tillsammans. Och vi kommer att planera nu gemensamma IT-utbildningar med Försäkringskassan IT. För Försäkringskassan IT är inte med. Alltså, de är 1000 pers. Och på SPV är man 70 personer på IT-avdelningen, som bara ett exempel. Så vi vill ju att Försäkringskassan ska vara de som är drivande det här. Så att det är på gång. Och de tillfälliga arbetsgrupperna, det är sånt där när vi har olika uppdrag som inte liksom passar in just i en sån här arbetsgrupp, så sätter vi samman en grupp och jobbar just med det uppdraget. Och ett uppdrag vi jobbar med nu som vi tycker är spännande, som faktiskt är återkommande år från år, det är att vi tidigt på hösten har en ledningsgruppsdag för ledningsgrupperna i nivå 1. Där man under ett tema utbyter erfarenheter i runda bordsamtal, duktiga föreläsare. Varje myndighet, inte ens de här nivå 1:orna som är ganska stora, skulle ta dit de där föreläsarna. Och dels så vinner vi på det att vi gör det gemensamt, och sen tycker man att det här utbytet, vi har också enkäter efter våra sådana dagar, och då ser vi att det är väldigt värdefullt, de här runda bordsamtalen. Och man kanske snackar skit, vad vet jag, man pratar inte om de frågor som ställs liksom under den här temadagen, men bara att man pratar med varandra. Det här med att prata om Marianne-relationen, så att säga. Jag vågar ringa till dig nästa gång jag undrar någonting, för jag kommer ihåg att du jobbar ju med det här som jag jobbar med, så kan vi dryfta lite grann, hur gör vi det här tillsammans? Och det här är ju väldigt viktigt också, att den här organisationen eller arbetsgrupperna, den ska förändras över tid utifrån våra behov. Det är ingenting statiskt. Det här ändrar vi på och värderar, så att säga, hela tiden. Så här ser de ut. Och det är jag som sitter i mitten där. Det är dåvarande landshövdingen som fattas på bilden. Så det är Annika Brännström här. Hon är generaldirektör för Bolagsverket. Det är Anders Söderholm som är rektor för Mittuniversitetet. Så det är jag, och så längst bort så är Kristina Gellerbrant som är generaldirektör för CSN. Sen är det min generaldirektör Ann-Kristin Nyqvist som precis har gått i pension, 67 år gammal, exemplarisk. Och vi har inte fått någon ny generaldirektör än, så vi är spända på vem vi ska få. Och så är det Stefan Olofsson som är Försäkringskassan IT-direktör då, IT-direktör. De är ju glada, eller hur? Sitter vid samma bord. Nätverk, det är ju någonting frivilligt. Det liksom kan man inte tvinga någon i och så här vad man ska göra, utan det uppstår ju utifrån engagemang. Och säkert ni som jobbar med nätverk vet att det är viktigt att det är personer som finns med i nätverket som känner att det här ger någonting. Det är nytta för mig, det kan ge personlig utveckling. Men jag får energi när jag kommer tillbaka till min organisation. Jag känner att jag får en win-win av det. Det är ingenting som läggs på mig också att jag ska göra, utan jag får faktiskt någonting utöver det. Och då är det viktigt med de här värdeorden som egentligen inte vi har haft någon lång resa att få fram, utan egentligen var Annika Brännström, generaldirektör på Bolagsverket, som dryftade de här. Jag bad henne komma och berätta för alla arbetsgrupper, för vi skulle ha en verksamhetsplanering. Och då dryftade hon de här orden utan att veta att hon pratade värdeord egentligen. Och så sa jag till Annika, hörru du, kan inte vi plocka de där orden och ta dem till våra värdeord? För vi tyckte de var så bra. Det kom upp sen från arbetsgruppen att, herregud, det där var ju precis det vi vill verka för. Och nyttan att vi alltid gör någonting som är till nytta för oss. Vi ska liksom inte sitta och ha massa diskussioner som inte leder någonstans, utan det ska verkligen vara till nytta för oss.
Vi ska kunna jämföra och göra saker och kunna mäta och jämföra med annat. Och tilliten, det här att det är ju inte, det är liksom, det finns med i ordinarie verksamhet. Men vi måste kunna lita på att saker och ting blir gjort om vi har bestämt att vi ska göra det. Det måste ju tillsättas resurser när vi ska göra någonting. Och det måste vara så att de medarbetare som jobbar i organisationerna känner att det jag gör för nätverket, det är minst lika viktigt för mina ordinarie arbetsuppgifter. Så att man inte tycker att ska du på det där igen, säger chefen. Det är därför det är så viktigt att högsta ledningen säger att det här är någonting som ingår i vår ordinarie verksamhet. Och det här vinner vi på som egen myndighet. Och det här med engagemang, och jag tror ju att det här med man kan inte tvinga att du ska bli engagerad, det går inte. Utan du blir engagerad först när du ser nyttan av det och du är med och skapar någonting. Då blir man engagerad. Det är i alla fall min erfarenhet. Du kan inte tvinga på någon det. Men börjar du jobba med frågorna, och jag har sett sådana fina exempel på det i min samordningsgrupp till exempel, att någon kommer in av och sätter sig där och så är man tillsatt från generaldirektören att man ska sitta i den här samordningsgruppen och vad är det här för någonting, och man inte riktigt, och ändå är man ju på väldigt hög nivå då när man sitter i samordningsgruppen i den organisationen. Och så efter ett tag när man börjar känna, men gud vad är det här? Liksom man räcker upp handen varje gång att ja, men det här vill jag vara med på, det här vill jag göra och sådär. Alltså jag har sett så många fina exempel på det att människor har blomstrat liksom i de här rollerna då. Så att det är jättekul att se. Och att vi är en möjliggörare. Alltså generaldirektörerna säger att tänk inte att det går inte. Det gör det visst. Pröva oss. Testa oss då. Liksom det, vi kollar med juridiken. Vi har ju jurister med oss här som kan hjälpa oss i så fall om vi blir osäkra. Och det här med gemensam upphandling för våra utbildningar var en sån fråga som höll på att bli något fullmaktsförfarande och så. Men jag sa att det går ju inte i praktiken. Och då tog landshövdingen till orda och sa, är det så här det ska vara, då kan vi sluta med samverkan. Och så gjorde vi bara så att vi måste ju testa. Och så, som sagt, att man ser att man får en win-win, att vi kan få ut någonting mer av det. Det här är ett litet utdrag. Alltså vi gör en verksamhetsplanering år från år. Och i vissa lägen så sätter vi mål på lite längre sikt. Och ibland är det ju liksom årets mål, vad vi vill uppnå för någonting. Här ser ni bland annat att jag ska starta den här IT-chefsgruppen som vi redan har börjat jobba med. Vi ska utveckla vår webbplats, www.myndighetsnätverket.se. Där ligger allt aktuell information. Sätta upp mätbara mål för året. Och sen har vi ett fokus nu på att mer marknadsföra vår region som arbetsmarknad. Det ligger som en del i det här med kompetensförsörjning. För ska vi kunna finnas och verka kvar? Jag vet inte om ni alla är stockholmare, men vi är ute i landet. Vi kämpar för att inte allting ska finnas i Stockholm heller. Utan du ska kunna göra karriär ute i landet. Och vi ska inte stå i den situationen att vi inte kan rekrytera den här spetskompetensen. Antingen finns de i vår region eller så kommer ni till oss och bosätter er och upplever vår natur och vad nära det är till Arland och allt det där andra och till fjällen. Så. Och det här vi att vi ska utvärdera också. Alltså vi ständigt utvärderar vårt arbete och liksom anpassar oss. Så att samtidigt som vi utvärderar nu inför 2016, eftersom jag sa att 2014-2015 var en testperiod i förvaltningen, hur har det fungerat? Så samtidigt som vi startar upp det arbetet faktiskt nu att utvärdera nätverket, så kom det upp på senaste styrgruppen för en vecka sedan att de ska ju börja jobba med målbild 2020. Så jag tror ingen kommer att lägga ner nätverket. Men vi ständigt utvärderar så att vi kan bli bättre, tänker på vad vi gör för någonting. Och nu sätter de sig 24 juni och funderar på vad är vår målbild 2020. Så det känns spännande. Och på det mötet så försökte vi pejla lite grann för att samordningsgruppen ska ju in mot underlag till styrgruppen som de kan lite ta ställning till. Och ska vi ta några stora kliv eller ska vi vara försiktiga? Nej, nu jäklar, nu tar vi stora kliv här. Så att de vill mycket. Det är spännande. Kompetensförsörjningen då, hur jobbar vi på olika sätt med den? Jag tycker vi har varit inne på det under dagen här faktiskt, och här kommer kanske praktiska exempel på hur man gör då. Det vi behöver göra är att vi har ofta varit ute på de arbetsmarknadsmässorna och då hittar vi studenterna som är juniora, men vi behöver också attrahera lite mer seniora och kanske hitta de här platserna, var träffas juristerna någonstans till exempel, och börja kolla upp de ställen att vara på och synas. Så det håller på att titta på.
praktikplatser och examensjobb jobbar vi redan med idag, men vi jobbar också nu på att på webben lägga ihop alltihopa det här. Alltså erbjuda praktikplatser och examensjobb. Alltså vi presenterar det tillsammans på våran webb där, de olika myndigheterna som är med. Så där kan studenterna gå in och kolla. Och vi kommer som sagt att lyfta fram Sundsvallsregionen i rekryteringsaktiviteter, för vi vill ju locka folk till oss också. Så då kommer vi lite grann att länka från våran webb också. Och vi tänker också på det här med medföljande problematik. Att visa att vad finns det för karriärmöjligheter även för medföljande och arbetsmöjligheter då. Vi tänker gå ut med en gemensam annons i media och olika kanaler under myndighetsnätverkets logga och berätta det här med de här jobben har vi i staten, och så plockar vi upp några exempel på att det här har vi på Försäkringskassan, där uppe på SPV, det här finns det på CSN nu. Gå in och kolla. Och på webben kommer vi att samla ihop alla då statliga jobb, lediga jobb som vi har i regionen inom de här myndigheterna som deltar då. Där de lätt ska kunna söka upp då. Sen har ju vi Mittuniversitetet med, så vi har ju otrolig möjlighet att via rektor påverka så att de utbildningar som finns på Mittuniversitetet matchar det behov som finns på våra statliga myndigheter. Så att vi jobbar ju där nu både med IT-utbildning, det finns ingen juristutbildning på Mittuniversitetet, men IT-utbildningen, och sen jobbar vi också med olika uppdragsutbildningar. Alltså behov i organisationerna som finns för att vidareutveckla våra medarbetare. Så vi jobbar ju inte bara med rekrytering nytt, vi vill ju utveckla våra egna organisationer också och bli bättre. Och så kör vi gemensamma utbildningar, och det har vi gjort egentligen hela tiden sedan ni såg den här historien om att man startar att arbeta i staten. Och jag kommer in på exempel på vad det är för någonting. Och så ska vi starta gemensamma utbildningar inom IT. Och att vi klarar av att göra det nu, trots att det inte funnits någon IT-grupp, det är för att den här personen som sitter i samordningsgruppen från Försäkringskassan är så otroligt engagerad. Han fixar det här bara. Och han har väl kanske tid med det, och han har en roll också så att han har ett inflytande. För det fungerar inte alls förut. Så det har mycket det här med personligt engagemang att göra. Utöver kompetensförsörjning så jobbar vi med kostnadseffektivitet. Det är till och med så att i SPVs regleringsbrev, för att våran generaldirektör Ann-Kristin, hon verkade otroligt mycket för det här med myndighetsnätverket. Jag tror att hon såg till att det skrevs in i regleringsbrevet. Men det står alltså att vi ska samverka med övriga myndigheter. Så vi redovisar också det i våran årsredovisning från SPVs sida. Som sagt, vi ska samverka vid en rekryteringsannonsering. Och vi ska utveckla den gemensamma internrevisionen. Det är så här att fram tills nu, till för ett par år sedan, så har SPV och CSN delat på internrevisorer. Vi har en på SPV och det finns en anställd på CSN. Men de blir ju ensamvargar, för de är de enda internrevisorerna på respektive myndighet. Så istället för att sitta på, de har sin anställning på respektive, men de jobbar faktiskt ihop som ett team. Så vår internrevisor på SPV, hon gör internrevision på CSN och tvärtom. Och de jobbar som ett team. Och det har gått jättebra. Och nu kommer det att utvecklas till att även Mittuniversitetet går in, så att vi kommer att vara 3 stycken och så delar vi så att säga på de resurserna. Upphandling är ett annat sådant område. På SPV har vi en som jobbar med upphandling. Hon blir ju jätteensam. Och så vilka kontakter ska hon ta? Hon vill resonera med någon och så vidare. Så hon har jättestor glädje av det här upphandlingsgruppen som hon är med i. Och har jättelätt att ta kontakt med Bolagsverkets upphandlare till exempel. Så att sådana områden där man i väldigt, väldigt små funktioner i en organisation, så ser man att direkt vilken nytta man har med att vidga sig och titta utåt. Och skulle jag säga någonting, nu har man man delar på koordinator och utbildningsadministration, och skulle jag säga om någonting så kanske jag ser framför mig gemensam HR-organisation framöver för de här myndigheterna, i alla fall de största myndigheterna. SPVs HR minskar. 2 stycken går i pension, man ersätter dem inte. Ni vet ju HR, några som jobbar med det, man har väldigt olika kompetenser. Man sköter chefsrekrytering, man jobbar med avveckling, man jobbar med omställning etc. etc. Och då kanske inte varje organisation har råd att ha alla de där kompetenserna, utan då delar man istället. Man delar redan idag kompetenser med varandra, men man kanske till och med blir en gemensam organisation där andra köper tjänster ifrån.
Det här är exempel på utbildningar. Skulle man hålla utbildningar? Jo, man skulle det, va? Men trenden var också att riktningen var att också det här mötet, relationen. Och då såg jag faktiskt det här framför mig med de arbetsgrupperna. Det är där vi har det här relationsskapande. Interaktionen. Och utbildningar, dels har vi det här att arbeta staten. Och så här. Vi nyanställer inte så jättemånga. I alla fall inte i våra myndigheter. Och då har man ju liksom inte råd att hålla de utbildningarna när väl folk kommer in i organisationen, för de är så få. Men då kör vi ihop det här istället. Och det är liksom det här grundläggande som man får lära sig om att arbeta i staten. Vi kommer jobba med det här med omställningsarbete och nytt trygghetsavtal som har kommit. Vi jobbar kring mötesteknik. Den här ledare utan personalansvar är jättepoppis. En sån här seminarieform. Man åker iväg. Sådana personer som har ledande roller, projektledare, funktionsansvar eller vad det kan vara för någonting, som leder utan att ha personalansvar. Retorik. Vi jobbar med något som heter kompetensbaserad rekrytering som cheferna ska klara av. Och på hösten här så har vi lite mer workshopledarutbildning, arbetsmiljöutbildning, chef i staten, utredningsmetodik och nya trygghetsavtalet. Och här kommer juristerna, de redan nu säger vi vill ha PUL-utbildning, vi vill EU-rätt är jobbigt, det vill vi ha. Så att det kommer alltså krav nu och liksom propåer från de andra arbetsgrupperna in till utbildningsrådet att vi vill köra en gemensam grej kring det här. Man skulle inte kunna göra det själv, utan då får vi sitta och åka till Stockholm och betala dyra kursavgifter. Alltså vi vinner jättemycket pengar på att göra det här tillsammans. Och vi förlorar inte så mycket arbetstid heller, utan när vi har det lokalt. Det här med mässor och möten, det blev jag glad när jag hörde nu då, från Arbetsgivarverket vad studenterna tycker. För som sagt, jag tror att vi bidrar till den där förbättrade stapeln. För vi är ute mycket och organisationerna säger att vi skulle inte alls kunna vara ute så här mycket om vi gjorde det för oss själva. Utan det är ju för att vi gör det tillsammans, och när vi är ute så har vi en monter som är myndighetsnätverkets. Och så är vi en par, tre stycken som står som representanter för alla de myndigheter som ingår i nätverket. Så där finns det information om de olika myndigheterna. Och sen har vi gjort gemensamma foldrar kring liksom hur det är att jobba med IT och juridik i regionen och vad de olika arbetsgivarna har att erbjuda. Vad det finns för yrkesroller och så vidare. Vi kommer till och med till Stockholm. Som ni ser, systemvetardagen i Kista. Juristdagarna i Stockholm. Vi åker till Umeå. Vi får förfrågningar. Vi har fått förfrågan från universitetet i Örebro varför vi inte kommer dit. De har juristlinje där, tror jag. Så att det är spännande. Man vill ha oss med. Vi snackar, men vi ser till att det är mycket verkstad också. Det är liksom en devis som vi har. Det är jättekul att få vara här och prata om nätverket. Och det är ju så att vi får ju lite uppmärksamhet och har fått det också. Myndighetsnätverket var en av 6 finalister för Götapriset 2013. På kvalitetsmässan var det. Och jag tänkte på det här med Ardalan Shekarabi. Han har redan varit nämnd här idag. Men han var till SPV så sent som i mars 2015. Och han begärde att få en dragning av myndighetsnätverket den eftermiddagen. Det var ju lite käckt. Och på så här stod det på regeringskansliets hemsida. Att civilministern besöker Sundsvall och vill bland annat diskutera utveckling och samverkan inom statsförvaltningen. Och att SPV tillsammans med 15 andra statliga myndigheter drivande i myndighetsnätverket. Ett nätverk som arbetar för att stärka den statliga myndigheten och dess verksamhet i Sundsvallsregionen. Och han var imponerad och sa fortsätt. Ni är ett gott exempel. Och som sagt, hela tiden är det nytta, så att vi skapar mycket resultat och ser till att gör det vi säger att vi ska göra. Och den här årskrönikan ligger där ute på bordet och beskriver också vad vi har gjort och våra resultat. Och nu ska vi utvärdera igen, kommer att titta tillbaka till 2011, hur det har sett ut och hur har vi klarat att gå över i förvaltning ifrån projektet. För det är också en utmaning för faktiskt myndigheterna. Ja, jag tror jag stannar där.
har jag kört i kapptiden. Ja, det har du gjort. Och då är det någon som har några frågor till Charlotte, så är varmt välkomna. Därför jag står på golvet. Så att inte... ja. Ja, hej, Marita Lemona på Arbetsförmedlingen. Jag ville bara fråga det här med gemensam upphandling och gemensam intern revision. Hur har ni hanterat det? Jag menar, i myndigheternas respektive instruktioner? Och, alltså, hur är det här? Ja, nu blir det lite på för detaljnivå för mig. Men alltså, det har inte varit något problem. Utan, det jag vet är att de har ju sin tjänst på någon av myndigheterna. Men alltså, jag vet ingenting hur de reglerar emellan. Eller liksom, jag har inte hört någon bekymmer om det alls. Vad tänkte du, gemensam upphandling, sa du sen? Och intern revision. Jag menar, för varje myndighet har ju sin egen instruktion att man ska ha det och det. Och man ska ha en viss funktion då. Men det förutsätter ju egentligen att man har den anställd hos sig själv i myndigheten. Ja, men alltså... Men för det där måste man ju lösa då rent juridiskt. Ja, men precis, för att jag menar, Birgitta hos oss, hon följer ju våran instruktion då på SPV till exempel. Man kan ju inte tänka, men hon måste väl följa CSNs instruktion när hon är där då. Att de fixar att klara av det då. Och nu till och med Mittuniversitetet går ju in i det här också. Och kring det där med gemensam upphandling för utbildning så var ju det en diskussion bland juristerna. Att kan man göra så, gå samman, alltså då kanske man inte konkurrensutsätter på samma vis och så. Och det höll på att bli så här fullmaktsförfarande, man skulle skriva på var det ändå. Men det skippade man. Man bara bestämde det att Bolagsverket har utbildningsadministrationen, det är naturligt att lägga upphandling av utbildningar där. Vi gör så. Punkt slut. Och så har vi gjort så. Mm. Något mer? Kanske är livsfarligt att berätta det här för något tillsyns. Ja. Ja, vi får titta på det. Ja, just det. Du kommer inte tillbaka. Men sen Arbetsförmedlingen, sa du? Ja, just nu. Ja. För vet du, vi kämpar med att få med Arbetsförmedlingen nu i vårt nätverk. Jag tycker de är viktiga just med tanke på att vi jobbar med kompetensförsörjning och de bitarna. Så det hoppas vi. Mm. En annan fråga, tanke? Ja, jag kommer. Det tar lite tid, för man måste ha mikrofon i det här stora rummet, annars så hörs man inte. Tack. Kanske en tråkig fråga, men jag tänkte, har ni pratat någonting om det här med jävsproblematik eller så, myndigheter emellan? Jag tänker till exempel kassan som fattar massa beslut som överklagas till förvaltningsrätten. Den typen av frågor, har det kommit upp? Alltså man ser ju till att jobba med sådana frågor som inte... Det är som att du jobbar i ett nätverk där du är privata och konkurrerar med varandra. Man ser ju till att det är frågor som liksom man klarar av att jobba kring. Man är ju inte alls inne på de bitarna. Alltså jag tycker inte det är något problem när man har styrgruppen hur de resonerar. Och de är så väl medvetna om vart de ska dra gränsen, så känns det. Hej, Maria heter jag, kommer från Konsumentverket. Du nämnde någonting om de här arbetsgrupperna, att det var frivilligt att delta. Har det varit svårt att bemanna arbetsgrupper? Man tänker på att alla är ganska hårt pressade i sin... Mm. Och de är inte så flyktiga som det kanske lät, utan de är ganska konstanta, de som har gått in i arbetsgrupperna. Sen finns de där och så byts de ut om någon slutar eller sådär. Nej. Det är inte svårt att få. Alltså de är nog juridikgruppen är de något 20-tal som samlas. Och alla kommer ju inte alltid då. Och de gör liksom gör sina... Och det är också viktigt, det sa jag inte, att den här verksamhetsplaneringen som görs på övergripande nivå som styrgruppen fattar beslut om, det är ju ramverket, det är den här inriktningen. Det är så här vi ska gå, vi ska ha ett inkluderande synsätt, vi ska jobba med IT och juridik och så vidare. Men sen är det ju nätverk och arbetsgrupper, de måste ju få fritt fram att kreera i sina grupper. Och då känna att ja, men vi vill göra det här tillsammans. Juridikgruppen kom fram till, ja, planerade sedan i höstas, att vi vill ha en juridikträff som man körde nu i mars. Under temat hur pratar du vettig svenska och får folk förstå på myndighetsspråk, liksom kopplingen där. Och hade en föreläsare från Hudiksvalls tingsrätt som pratade om det. Och så var det lite mingel och lite sådär, pratade om nätverket. Alltså det var 60 stycken där som var där. Alla kom från, någon representant och flera kom från alla myndigheter som deltar då. Men det är jätteviktigt, har jag sett det här, att
din närmsta chef uppskatta för det du gör i nätverket, så att det inte blir någonting som jag sa, ska du gå på det här också? Utan det måste räknas in i dina arbetsuppgifter. För annars kan man känna att det, då känner man, men det, visst är det tiden också. Men känner du att du går dit och får någonting dubbelt tillbaka, då går du på träffarna. Nej, jag känner inte att det är något problem att bemanna grupperna. Du betonar att det är rationellt och att det är win-win för alla. Men finns det de som vinner lite mer? Jag tänker på, inte vet jag, Folke Bernadotteakademin, väldigt särpräglad verksamhet som ligger lite vid sidan om. Vinner de lika mycket som bjässarna? Ja, men de kanske vinner lite mer just för att ju mindre myndighet du är, om vi tänker att vi har gemensamma föreläsare eller gemensamma utbildningar som de aldrig skulle kunna rigga själva. Så det, en större har ju mer möjlighet att göra det själv, som Bolagsverket till exempel eller Försäkringskassan. Men då tycker jag de här stora, de, liksom, de drar lite mer och ser till att bjuda in de här mindre också väldigt generöst, som Försäkringskassan IT kommer att göra nu då, med sina IT-utbildningar som är väldigt speciella, som liksom vi inte ens skulle komma på att ordna själva. Det är liksom inte Excel och sådana utbildningar vi pratar om då, utan då är det special för arkitekter eller vad det kan vara för någonting. Så, att så kan det säkert vara. Mm. Och det är en ganska låg summa då för att få ta del av det som händer. Mm. Men med allra sist, när du nämnde det med karriärsvägar, att behovet av att skapa det. Det är, har man åkt på flyget i Sundsvall så kan man ju höra från grannarna att det är en del som veckopendlar till Bolagsverket till exempel. Det gäller ju, har ju hjälpt Boverket, har haft svårigheter, hade i alla fall, med just kompetensförsörjningen. Hur viktigt är det där? Att liksom skapa den där karriärsmöjligheten, för det kan ju också vara... Jo, men alltså det är ju jätteviktigt. Alltså det som vi tycker är tråkigt, det är ju att generaldirektörerna kommer från Stockholm och sitter och veckopendlar. Alltså av dem som jag visade här nu så är det bara Annika Brännström på Bolagsverket som är Sundsvallsbo. Ann-Kristin satt också och pendlade från Stockholm. Kristina Gellebrand sitter och pendlar från Uppsala och så vidare. Chefsjuristen som har rekryterat på Bolagsverket, han flyttade till Sundsvall. Så att det var de jätteglada för där. Nej, men så att vi behöver ju ett inflöde också faktiskt. Så är det. Och då är det ofta det här medföljande problematik eller att visa att det finns faktiskt ganska mycket att välja på. Kommer du väl hit, du behöver inte känna att du ska jobba som jurist på Bolagsverket hela tiden. Du har allt det här att välja på så att säga. Det är det vi vill presentera då. Hur ser regionen ut främst kring IT och juridik? Tack så hemskt mycket. Du ska också få en bok, Nationalparkerna i Sverige. Tack från så mycket. Naturvårdsverket. Kafferast, 20 minuter.